Kan man säga på något sätt att du är någon svensk mästare inom bodybuilding? Hur många gånger har du vunnit? Kommit detta? All right allihopa! Välkommen till en video. Fett kul att ha er här på som dunder. Idag är det en väldigt rolig dag, väldigt fet dag. Fan vad jag hype upp den här dagen, men det är nice, det är nice. För mig är det nice, all right? Idag ska jag träffa och även träna med en svensk mästare inom bodybuilding som heter Patrik. Han har vunnit en jäkla massa priser inom bodybuilding, vilket jag tycker är sjukt mäktigt. Och hans fysik inom bodybuilding är helt galen. Så jag har skrivit i flera månader om att jag ska göra en video och så vidare. Och idag är dagen. Jag är på väg just nu här och ska möta upp honom. Det här kommer bli fett som fan. Jag ser fram emot det fett mycket. Och han skulle ge mig lite tips och råd. Vad jag borde göra, inte göra, du vet, så här, inom träning, kost, allt möjligt. Det kommer bli fett som fan. Så vet du vad? Jag slutar snacka, så rullar vi dit. Kör vi igång passet, let's go! Då står vi utanför Delta Gym här faktiskt. Vi står med Patrik, tjena! Hallå! Är det bra eller? Ja, det är fint. Det är fint, fint. Du åkte en lång bit för att komma hit alltså. Ja, men det var det värt faktiskt. För nu får jag äntligen träffa dig ja. Också. Ja, ja, vi har skrivit en hel del om att vi ska gymma och bla bla fram och tillbaka. Men det inte blivit av, men... Exakt, och nu känns det som att det är dags. Nu är det dags, nu är det dags. Du är ju en bodybuilder, du har tävlat och så vidare. Ja. Förklara lite snabbt för folk som kollar vem du är, vad du har tävlat i, lite priser. Så folk får en liten uppfattning. Ja, just det. Bodybuilding, självklart. Hållt på nu i säkert 13-12 år inom tävlingen. Tränat lika länge som han är gammal. Ja, det är så. Ja, det är så. Så jag tränat i 20 år. Och jäklar, det låter så sjukt när folk säger det. Det var någon som sa till mig för ett tag sedan. Ja, jag har tränat i 30 år. Jag bara, okej, 30 år, du vet såhär, jag har varit född i 20 år. Det låter så sjukt. Det är en helt annan grej. Ja, jag förstår. Ja. Vunnit det mesta i Sverige. Nu senast så var det ju självklart SM 2019. Så jag har fortfarande en regerande titel. Ja, det är så. Så kan man säga på något sätt att du är någon svensk mästare inom bodybuilding? Ja, inom classic bodybuilding får vi säga. Ja, och det, jag tycker classic bodybuilding, det är ändå bland det liksom, fetaste, tycker jag. Jag tycker det är faktiskt det är en... Alltså linjerna på kroppen är mycket finare än riktig bodybuilding tycker jag. För det blir så extremt. Det blir extremt 100%. Jag tycker det är mycket roligare att kolla på också än typ till exempel mäns fysik och såna här grejer. Ja, just det, med shortsen. Precis. Men lite okej, så här, vad är skillnaden på classic bodybuilding jämfört med mäns fysik? För jag antar att de flesta får upp liksom mäns fysik när man kollar, eller så är det den här jätte. För det första, två olika grenar. Vi har kläderna. Mensfysik har du en shorts, ja. Så det täcker ju stort sett hela benen. Badshortsen liksom. Ja, badshortsen. Ja. Och sen har du ju liksom poseringarna. Du gör fyra varv, eller fyra poseringar i mensfysik. Medan i classic bodybuilding så har du 7-8. Ja. Så det är lite mer som du visar upp precis, i classic. Precis, som i typ mensfysik. Man drar inte liksom en dubbel bicep sån här grej. Det är mer att det ska se snyggt ut. Exakt. Du ska ha en fin badstrand. Ja, men det är lite det är de vibes som man får när man står där och kollar. Så ja, men om du hade tävlat, har du tävlat i mensfysik eller classic? Jag tror inte jag har massan för classic bodybuilding, om jag ska vara helt ärlig. Inte än. Nej, okej, inte än. Ja, tack. Nej, så... Nej, man skulle väl kanske börja med ens fysik. Det är väl där man startar, antar jag. Okay. Har du tävlat i bara classic bodybuilding, eller? Bodybuilding och classic. Okej. Ja. Men jag insåg liksom att min kropp är mer lämpad för classic bodybuilding. Ja, jag förstår. All right, men vi ska träna nu. Yes. Vi ska köra bröst, vad mer? Vi kan lägga till lite triceps som du känner för det. Bröst, triceps, ja, det blir skitbra. Kör du någon cardio så där på gymmet eller är det bara raw? Under dieten så blir det mycket cardio, men jag brukar i alla fall värma upp en 5 minuter, 5-10. Bara liksom få upp. Ja, men det tycker jag brukar alltid göra det. Jag brukar värma upp en 10 minuter, en kvart med cardio, så jag tycker vi kör på det. Vi rullar in, jag och grej. Det här kommer fett som fan. Och du ska lära mig lite bröstgrejer då, tänker jag. Det blir nice. Du har ju bra chest, det ser man ju redan där. Oj, du är så körd idag. Ja, det är så. Nej, alltså, det är bara, kör skiten i mig. Jag är redo. Ja, men bra. Jag är 100% redo. Bra. Så Delta Gym var stängt och vi kom dit precis när de stängde. Ja, det är helt otroligt typ 5 minuter innan. Helt otroligt. Ja, det suger. Så vi kollade runt på massa gym, letade typ över en timme. Det har fan blivit mörkt ute nu. Så nu har vi äntligen hittat ett gym som jag tror kan vara jäkligt fett. Och det är det här gymmet. Pro Gym. Pro Gym. Alltså jag har hört talas om det fast jag har aldrig varit här.
Ja, det är så. Ja, men det är lite samma här alltså. Jag har läst fett mycket och så har kollat runt om så här bra gym och så vidare i Stockholm, men jag har aldrig... Jag har hittat det här gymmet då, men jag har aldrig testat det. Ah, så det ska bli jäkla nice. Det är lite så old school känsla inne, så jag tror det ska vara riktigt nice. Perfekt. Gillar du när det är lite så old school gym? Det är där jag hör hemma. Det är där liksom. Du hör hemma. Ah, all right, all right. Så. Ah, men vi drar in på program och kollar vad de har att erbjuda. Let's go. Är det några legender du känner till eller? Jag har till och med mött honom en gång. Ja, du har det? Ja. Vann du? Han slog mig faktiskt. Han gjorde det. Är du också lite så här, några träningsverk i ryggen, du känner dig bara allmänt lite bredare, lite större? Ja, är du självklart, för allting är ju såhär uppumpat på något sätt. Ja, men typ, man känner sig här, exakt, nästan uppumpat. Exakt. Speciellt också om man har varit borta kanske en eller två dagar eller tre till och med och sen bara ska köra igång. Ja. Allting sväller ju upp så. Ja, verkligen. BCA eller? BCA. Jag tycker att du ska prova lite ändå. Jag tycker det. Ja. Alltså, jag har svårt för att dricka sånt där under pass faktiskt. Jag vet inte, det kanske bara jag. Du kör tre skopor. När jag dricker BCA, när jag väl gjort det. Alltså, jag pissar så... Alltså, direkt. Vad är grejen med det? Nej, men alltså, om jag dricker så där mycket fast vatten, då pissar jag inte lika mycket. Eller gör det kanske? Måste du göra. Ja, jag har känsla av att det är någonting med BCA som gör. Kanske bara mina teorier liksom. Vad är det för smak? Fruit punch. Okej. Okay. Ja, låter gott. Vi ska testa BCA-pulver som jag fick av Patrik här. Och det ska... Vad var det för smak, sa du? Fruit punch. Fruit punch, okej. Okay. Och det här är dina... Det här är liksom ditt nya kostskott, eller? Ja. Galvanize heter det. Ja. Från atletvaruhuset. Han kan säga ja eller nej, men... Nu vågar jag inte säga något, eller? Jag skrattar sen bara. Okej. Okay. Men det var bra. Nej, alltså faktiskt, det var bra. Funkar det? Ja, men grejen är, den har, vänta, vad är det för frukter som sticker ut lite extra? Körsbär, exakt. Och det diggar inte jag jättemycket, jag ska vara ärlig. Men, den är bra. Alltså, den är god. Den är godare än vatten liksom. Ja, sorry. Ja, så det, den fick ett godkänt betyg. Ja, den är god. Alltså, gillar man körsbär så är det ju så god. Så är det. Ja, jag har druckit en liknande BCA och sånt där innan, så... Som var såhär. Mm. Ja, det är bra. Det är nice. Men nu kör vi. Vi snackade lite innan om cardio såhär. Jag brukar ju, okej, jag kan säga så här. Under min diet nu så kör jag 150 kalorier löpband innan och efter passet. Vad säger du om det? Det låter jättebra faktiskt. Ja, för många har skrivit med att jag är dum som kör 150 kalorier innan passet. För att kroppen ställer in sig på, du vet, alltså inte styrketräning. Det är bullshit. Det är bullshit. Ja. Du behöver liksom få igång kroppen. Ja. Och även också bara få igång lederna. Värma upp handen. Precis, för jag känner generellt att jag får bättre kontakt med alla musklerna när jag är lite varm och svettig och allt det där. Ja. Så nej, jag håller med dig. Ja. Så sluta inte med det. Nej. Nu ska jag fortsätta med det. Nej, men vi kör väl en 10 minuter någonting, uppvärmning. För gymmet stänger ändå om en liten stund, så vi får ändå... Vi har en tid att passa också. Så nu slutar vi snacka, du ut och kör. Ja, det är du som styr passet idag och jag känner lite så här, vad händer liksom? Första övning. Det är bröst, vi ska köra bröst, självklart. Det vi kommer börja med, det blir någon form av uppvärmning på bröst, axlar och rygg. Så att du får hela den delen. Jag gillar inte bara liksom värma upp på brösten, utan jag vill ha helheten. Så det blir en form av pull-over med hanteln, att vi kör den så. Men det räcker inte där. Utan du kommer att köra typ någonstans mellan 13-15 repetitioner. Sen ska vi över till en annan övning som har med enbart bröst att göra. I det här fallet så tänker jag liksom sittande bröstpress längst bort i hörnet. Där borta någonstans. Ja, när vi är färdiga med den här övningen så går vi direkt dit. Och där kör vi ytterligare 12 repetitioner. Så en övning är två övningar kan vi säga. Okej, okay. All right. Jag är med. Alltså den här övningen som du nämnde nu precis, jag har aldrig kört den. Jag har sett den på massa så här övningar på YouTube-grejer. Jag bara, jag vill testa den, men jag vill inte dra till gymmet för att göra fel typ. Så jag har inte vågat, men du kan nog den här. Nu är jag med dig i alla fall, så vi kör på den. Den här övningen, jag kommer ihåg när jag började träna. Jag bara, vad är det man tränar vid den här övningen egentligen? Vissa som man körde rygg och... Rygg, bröst, axlar, triceps. Ja, det är rygg och grej. Det är allting i ett och samma. Ja, okay. Rörelse hela vägen och så hela vägen upp igen. Ja. Så den kopplar allt. Okay. Så det är därför jag gillar att börja alltid med den här. Ska du köra överkroppen, till exempel om du ska köra axlar, börja med den. Kör du bröst, börja med den. Kör du rygg, börja med den. Men det är andra övningen som du gör som är viktig. Det är den som är typ den
riktiga första bröstövningen. Exakt, för att du kör nu för att värma upp allting. Du får upp blodet överallt här. Men sen eftersom vi går till bröstpressen där borta, då kommer blodet att hamna på bröstet. Jag kommer aldrig säga vad du ska ha för vikt. Men jag kommer definitivt säga att du ska göra 15 stycken. Okej. Okej? Så du väljer vikten. Ha huvudet utanför bänken. Se till att du har nackstödet där. Och så kör vi ner. Du går direkt nu? Ja. Jaha, okej. Jävlar. Här är en del grejer alltså. Du börjar direkt med 20 kakorna alltså. Ja. Och hur många såna här sets ska vi göra? Tills jag är nöjd. All right. Gilla läget. Jag är med, jag är med, jag är med. Jag har aldrig kört den här övningen, så jag vet inte hur det här kommer gå, men lite längre ut. Där ja. Okej, okay. Så? Ja. Så långt ner du kan. Ja. Press upp. Kom hit nära. Där. Ja. Hur kändes vikten? Det var bra faktiskt. Vill du ha mer eller? Alltså jag tyckte det nästa var lite lätt. Det här var lätt? Ja. Så vi kan höja? Vi kan höja. Jag tror en 10 kaka på varje kan bli nice. Åh jäklar! Shit! Vi känner du pumpen redan nu? Ja. Och det var, ser du, alltså vi har bara gjort en övning egentligen på bröst. Eller ett set menar jag. Ett set, precis. Nu är vi igång. Let's go! Okej, kan du förklara lite snabbt vad vi gör nu? Det vi ska göra nu är en form av flies. Med i cable där självklart, med bänk. Med sned flies blir det, så att vi kör uppåt. Samma koncept här, 15 reps. Sen går vi över till sittandes bröstmaskinen där borta. Och allt är i ett svep. Exakt. Okej. Så det här är övning nummer 2. Jag kan säga så här, jag känner redan hur det bränner och jag pump i bröstet bara från första övningen. Så det här slutar, det här passet alltså. Tjena, tjena. Stanna kvar uppe. Ja. En halv sekund eller något i alla fall. Okej. Okay. Så att du känner nypet. Nu bränner det. Nu bränner det gott. Okej, okay, och det här är också en övning jag säger, antar jag. Eller? Vad sa du? Räknar du det här som en övning? Exakt. Och hur många sets av det här ska vi göra? Får se nu. Tre gjorde vi. Vi gjorde tre på den första. Ja. Jag tror att det räcker med tre nu också. För vi har ytterligare en övning efter det här. Där vi kommer göra samma sak fast andra övningar självklart. Shit, okej, det är knas. Nu kör vi, nu ska jag testa. Och det är också även en grej som jag aldrig har kört innan.
den här rackan som du gjorde nu precis. Jag har aldrig kört det. Alltså jag kör väldigt mycket basic grejer när jag tränar. Alltså bara bänk, snedbänk, flat, hantel press, snedhantel, flies där man står upp neråt och sådär. Ja. Men typ sån här grejer, det här är lite som man måste trixa med en bänk och hålla på. Du vet, det brukar vara mycket folk på gymmet som vill ha bänkar och grejer, så jag har inte riktigt... Det jag kan säga nu till dig är att det du kommer att träna upp nu, det är de här små muskeldelarna i bröstet som du aldrig har tränat upp. Utan du har kört väldigt mycket basic, vilket är jättebra. Du har en grund. Det här blir mer detaljerat. Det är bra och det behöver du nu också. Ja. För att få det där fina. Ja men det är nice, för folk har ju skrivit att min chest är dålig jämfört med mina andra grejer på kroppen. Och det tycker jag också. Bröst är det sämst jag på kroppen, så det är nice att vi kör bröst nu och det ger mig lite tips och sådär. Så det är nice. Då så. Nu kör vi. Det här var bra. Det här tror jag det här ryker snart. Det är dags va? Det är dags snart. Det jag tycker det. Satan. Satan. Grymt bra. Det här ryker. Snart. Oh, jävlar, den ryker nu. Nu ryker den. Jävlar, den här beamsen alltså. Det är rena Google Maps där ju. Om man får gissa, eller om du får uppskatta själv, vad kroppsfett, procent, var ligger du? När jag tävlings... Nej, alltså nu. Nu? Ja, jag kan väl tippa i alla fall på en 8. Ja, 9. Ja, det tror jag. Det är klart. Jag får inte vara för kaxig. Nej. Så. Nej men 8-9, det tror jag garanterat alltså. Ja, jag ligger ju på 2-siffrigt tror jag i alla fall. Men, nej, det gör du fan inte. Jo, det gör jag. Om en tröja då? Om ett sätt ryker tröjan. Om ett sätt. Hade varit här, hur mycket repetitioner kör du på en övning? Eller på ett sätt? Vart brukar du ligga på? Säg en 10-12. 10-12? Ja. Men du kan göra mer? Jag kan göra mer. Så när du slutar på 10 eller 12, känner du liksom att fan, jag är helt slut eller? Nej, man känner ju att man... Jag hade kunnat köra kanske en till helt själv, med det tvek om en grupp. Men jag hade kunnat köra 3 till ytterligare sen med hjälp. Exakt. Men det sagt, nu gjorde vi 15 där borta. Ja. Och när du är klar där, jag vet att du fortfarande har bara använt 70% ja. Av din styrka. Du har fortfarande 30 kvar. Ja. Men det är ju det mentala som släpper först. Precis. Det är ju, vi är så lata ja. Som människor. Det är därför vi kommer hit och gör det sista. Så det finns en tanke ja, bakom ja. Det. Ja, 100%. Nu ryker jag. Fan, jag vågar inte ens stå bredvid dig nu. Alltså det... Jo, men se det så här. När du är 38, hur kommer du se ut då? Ja, jag vet inte. Du kommer se ut som han där borta. Nej, kommer jag ens träna då i frågan? Jag har liksom tagit av mig linet och grejer nu. Jag är helt redo. Övning nummer 3. Vad händer? Vet du vad jag tänkte nu? Jag vill att du ska välja övning. Okej. Okay. Bara för att. Bara för att. Så jag vill att du ger mig 2 övningar. Alltså... Som vi ska supersätta. Exakt. Vilken du vill börja med och vilken du vill att vi ska... Typ avsluta det sista liksom. Flat, hantel, press, supersätta, cable flies, uppifrån. Uppifrån och ner. Ja. Okej. Okay. Vad säger du om det? Låter det rimligt? Det är en bra avslut faktiskt. Ja. Vi kör på det. Tack. Never knew a moment could feel so right. Could slow down time like this. Everything I needed. Is in your eyes and in your mind. Maybe it's crazy,
so soon. Give it all to you. Hey, hey. But I don't care what they say. Please promise me you'll stay. Cause I'm not going anywhere. Cause what's mine could be yours if you want it. Baby, show me all that you are. Cause tonight I'll be yours if you want it. You make me so bold. You make me so bold. You make me so bold. There's no second guessing. I can be. Vi är klara med bröstpasset nu, tycker jag. Vi är klara med bröstpasset. Så, okay, men, så här kan ett bröstpass ut för dig då? Det här är ett typiskt normalt bröstpass. Okej. Okay. Och vad brukar du köra när du kör bröst? Alltså är det brösttriceps, bröstaxlar? Alltså, ja, just det. Vad mer kör du än bara just bröst? Det kan bli triceps eller det kan bli biceps. Ja. En liten mindre muskel. Men ja. Det kan också bli baksida axlar bara. Ja. Om jag liksom vill ha mer fokus på den delen. Precis. Det funkar med brösten då. Ja, men exakt. Men axlar vill jag köra själv. Och ryggen vill jag också köra för sig själv. Ja. Samma sak med benen. Ja. Men de här små muskeldelarna, det brukar jag ha med mig i brösten. I vanliga fall så blir det mycket biceps. Ja. För att det tar jävligt mycket på triceps när vi kör brösten. Ja, exakt. Men det varierar. Så är det. Det är bra liksom att inte ha något som är fast liksom. Nej, när jag började träna så då körde jag liksom bröst måndag, rygg tisdag, ben onsdag, du vet så här. Ja. Sen nu på senare tid har jag börjat köra lite typ så här rygg tricep, bröst bicep, ben och lite så här, så man nästan får in hela kroppen två gånger på en vecka. Det är det. Jag tänkte just fråga dig också, hur mycket vilar du? En gång i veckan. En gång i veckan? Ja. Och du? Men det blir någonstans runt en gång i veckan. Ja. Jag tänker mer så här att jag får väldigt mycket vila under dagarna. Ja. Så att man kan köra pass stort sett varje dag. Ja. Var jag duktig eller vad tycker du? Du, jag är faktiskt inte missnöjd alls med dig. Nej. Utan jag är faktiskt förvånad. Du är förvånad? Till och med så pass. Vad? Ja, men jag hade inte förväntat mig det här av dig faktiskt. Nej. Jag bara tänkte så här, han är 20. Ja, det får gå som det går. Men jag tänkte, jag ska fan med pressa honom alltså. Ja. Men du höll med. Alltså, jag gjorde det, ja. Jag, men det får jag tacka för. Du lärde mig en hel del också. Det är alltså på riktigt. Lite tips och tricks, lite övningar och grejer. Det här är definitivt alltså, typ som den här. Den kommer jag börja köra. Men bra, fan det glädjer mig. Ja, verkligen. Alltså det är något, det är kul och det är kul att lära sig nya grejer också, så är det. Jag har gymmat i liksom 5 år och folk tror jag kan allting liksom, men absolut inte det, så man lär sig fortfarande nya grejer. Ja, men det är ju så. Det är ju så med allt. Ja, jag har hållit på så pass länge och jag känner bara att jag kan vara en gnutta av det. Ja. Utan det finns så mycket mer jag kan göra och lära mig. Nej. Jag är imponerad av det, Sonja. Tackar. Det är därför jag vill att du ska tävla. Ja. Eller göra en satsning eller? Ja. Och vi var de sista som kliver ut här alltså. Då är man duktig. Då har man gjort ett bra pass. Ja. Okej, okay, men jag tror många undrar ju lite över dig nu som kollar på videon. Vi gick igenom lite snabbt bara innan. Du har ju tävlat inom bodybuilding. Det stämmer. Hur gammal var det första gången du tävlade? 27 faktiskt. 27. Så när jag verkligen satsade för att bara styrketräna. Ja. Det var vid 19 års ålder. Okej. Okay. Så det var typ efter gymnasiet. All right. Så det är typ så som jag är nu. Exakt. Det var den här åldern du började träna. Då började träna. Då började träna. Så du har jag 5 års försprång, ja. Det har du. Ja. Och självklart gjorde min första tävling när jag var 27 och jag vann den. Det resulterade med att jag fastnade för det. För en sån lång diet på 3-4 månader, ja. Kommer inte ihåg rätt exakt, 15 veckor säger vi. Ja. För att bara stå på scenen kanske i 10 minuter. Det är det. Är det värt det i frågan? När du kliver av scenen och du har den där pokalen i handen, du bara längtar till nästa gång. Ja, det är så. Alltså det är så sjukt, jag kan förklara det. Alltså. Men okej, men grejen är så här, du har ju typ vunnit mer än vad du har förlorat. Så kan man säga. Ja. Men undrar om det hade någon som har förlorat alla gånger och kommit liksom du är 10 och så, hade de sagt samma sak som du säger? Nej, det tror jag inte. De hade kanske bytt
börjat spela schack eller något. Ja. Så nej, det tror jag inte. Nej. Men okej, hur är det att förlora en tävling? Är det liksom, är det känns så här, fan, jag har gjort allt, dieten och allt i onödan? Eller hur känner man? Eller känner man att man vill förbättra sig och bli mer taggad till nästa gång? Eller hur? Jag kan säga så här, alltså, du måste vara väldigt ödmjuk i den här sporten. Alltså, ja. Du måste liksom erkänna för dig själv att fan, han slog mig, han var bättre. Han var bättre, ja. Ja. Men då vet jag vad jag ska göra tills nästa gång. Okej. Då har du liksom ett mål. Ja. Men är det så liksom att du känner att varför vann han? Då kan du bli jävligt snev, alltså, nästan bli riktigt förbannad på hela grejen. För det är ju en bedömningssport också. Ja, det är det. Det är ju inte den som kommer först in i mål. Nej, exakt. Det är typ 8-9 domare och det är de som dömer. Mm. Om de anser att du har en bättre fysik, ja, ja, fine. Men det kan lika gärna vara att de tycker något helt annat. Uff. Alltså, ja. Ja, den är tuff. Den är tuff. Om jag skulle liksom träna som fan, du vet, verkligen hardcore, diet, ja. Och sen så kommer jag där, ställer mig på scenen och jag kommer typ femma. Jag tror själv jag skulle bryta ihop och bara, fuck det här. Jag säger upp mitt gymkort. Du håller dig till datorspel? Jag håller mig till CS liksom. Nej, okay. Men hur många gånger har du vunnit? Kommit detta? Oj, jag vet att jag har mer än 10 guldmedaljer. Ja, det är så pass. Ja. Är det någon i Sverige som har fler än dig? På det du har tävlat inom? Ja, ja. Det är det. Jag måste säga ja. Ja. Det finns det. Mm. Men du är ändå högt upp på listan. Jag ligger bland toppen, ja. Ja. Jag vill gärna tro det. Ja. Men du är ändå liksom, alltså 2019, då vann du. Då kom du etta liksom. Du tog, som du sa i bilen när vi åkte. Vad var det du vann då? Ja, jag blev svensk mästare i alla fall. Svensk mästare i Classic Bodybuilding. I Classic Bodybuilding. Och den är ändå sjuk. Jag tycker det är ändå jävligt mäktigt. Och du fick 3 stycken priser. Ja, det blev att jag vann min klass. Jag vann overallen. Och bästa posör. 2019. Det är sjukt. Det är mäktigt alltså. Det är jäkligt mäktigt. Måste jag ändå säga. Och sen vi snackade mycket om i bilen så här. Vad för typ av träning. Folk säger att du måste lyfta tungt för att det ska ge resultat. Du måste lyfta tungt för att det ska hända någonting. Ökar du inte i vikt. Alltså i bänkpress. Vad det nu kan vara, allt möjligt. Då kommer du sluta växa. Och du sa direkt att. Ja, men vi har ju samma tänk där. Ja. Utan vi kör ju mer på högreppare. Ja. Alltså. Gör fler, men inte lika tungt. Nej, exakt. Visst, det kommer ju kännas i slutändan. Tanken är att vi vill få så mycket blod som möjligt i muskeln för att tvinga den att växa. Och det gör vi genom att vi kör 15 reps. Precis. Gör vi fler, ja, men då kan vi till och med höja vikten för att kunna hålla oss på 15. Ja, för det är det som jag också sa, att det är det jag tror generellt. Alltså, armar, biceps, triceps, det är det jag har bäst på min kropp, om jag får säga det själv. Ja. Och jag tror mycket till anledningen är för att det är just biceps och triceps. Jag har supersetat, droppsetat och verkligen fått att brinna. Exakt. Under alla år jag tränat. Exakt. Men däremot rygg, ben, bröst, inte alls samma. Men just armar, det är där jag kört det. Och det är där jag har bäst resultat. Så jag tror garanterat att det ligger någonting i det. 100%. Det är som jag säger, alltså, jag tror på det här konceptet. Och jag har kört tungt. Och det har inte funkat på mig. Men däremot så har jag blivit starkare. Ja. Det kan jag ju säga. Så det, alltså, jag, för de som tränar för att bli starka, fine, kör det. Men de som tränar för att få en fin fysik och liksom bygga volym, massa. Yes. Ser bra ut på scen. Högreppare. Högreppare. Definitivt högreppare. Ja. Det är ingen som ser oss på scenen hur starka vi är. Nej. Det spelar ingen roll. Nej, exakt. Vi ser stora och starka ut bara. Exakt, exakt. Och det är det som spelar roll. Exakt. Precis. Du kan inte flexa din styrka på stranden, men det kan du göra med volymen. Nej, mäktigt. Jäkligt kul. Kul att träffa dig och träna med dig. Ja, tack detsamma. Jag uppskattar det här. Det var en upplevelse. Ja, tack själv. Jag tycker vi får göra om det någon gång. Ja, definitivt. 100%. Du ska ju ge mig en feedback också på att du fortsätter att köra. Ja, 100%. Så lite längre fram så kör vi något. Låter grymt. Och så helst så vill jag att du tänker efter nu att ja, jag kan göra en satsning nu. Ja, han vill verkligen att jag ska testa och tävla. Exakt. Du kan ju till och med komma tillbaka in så kan vi köra lite poseringsträning också. Oh, det vore kul. Det vore något. Det vore, ja, det vore kul. Tusen tack för idag. Tusen tack. Ta hand om dig. Detsamma. Ha det gott nu. Samma.